Så hej och varmt välkomna till kvällens Apple-Rect-föredrag. Vrags marinarkeologer Patrik Höglund och Jim Hansson är här idag för att berätta om äpplet och hur Vasas försvunna syster hittades. Varsågod. Tackar. Superkul att se så många här. Det är lite nya grejer vi testar här och köra de här kvällsevenemangen, men det här var ju riktigt kul. Och det känns som att de flesta har hört talas om äpplet nu. Det var ju en helt enorm anstormning igår i media, så det flög ut i hela världen faktiskt. Så det var otroligt kul. Jag och Patrik ska berätta lite mer utförligt föredrag här om äpplet då, och vi kommer gå igenom lite grann hur vi har gått tillväga, lite historik om varför den hamnade där, hur vi har jobbat för att få fram identiteten, och sen kommer vi också prata en hel del om äpplets historia. Vad gjorde hon egentligen? Hon var seglad och så vidare. Och sen varför hon hamnade där då. Det hela egentligen, det här vrakfyndet egentligen ingår i ett stort forskningsprogram som vi har som heter Den glömda flottan. Den glömda flottan, det är egentligen fartyg från flottans historia från 1450 till 1850 har vi en avgränsning. Och, vi har insett genom årens lopp här att vi har hittat en hel del fartyg, örlogsskepp då, i kajer, fundament i broar, farledsspärrar ute i Vaxholm och Karlskrona och så vidare, som visar sig ha jättespännande historier. Men som har glömts bort helt och hållet. Så hela programmet då, som är det största som har hänt marinarkeologin, gör att vi kan jobba med det här under ett flerårigt projekt. Så jag och Patrik leder det här Atlas-delen som är en delprojekt där det handlar om att leta upp örlogsfartyg, dokumentera och sen även försöka identifiera dem, vilket inte är lätt alla gånger. Det är en hel del fartyg då som har funnits under den här perioden, så det är över 800 skepp ungefär om man räknar den här stora flottan. Större skepp. Sen finns det ju såklart en hel del massa mindre fartyg som vi var tvungna att sålla bort än så länge för att det ska rymmas i det här projektet. Sen är det 10 forskare som har små egna delprojekt, eller små, de är långa, 6-åriga, som ska kunna ta del av det materialet vi hittar och också kunna forska på de här prylarna vi hittar, och så att det blir som en helhetsgrepp om den svenska flottan, vilket aldrig har gjorts tidigare på det här sättet. Och med det sagt så tänkte vi faktiskt raskt hoppa vidare till det vi egentligen ska prata om idag då. Vi kommer börja lite grann här i Stockholm. Den moderna flottan firar 500 år i år. Och det har att göra med att Gustav Vasa inser när han blir kung väldigt snabbt att han behöver en egen flotta för att kunna bedriva den handel som han bryter ju handelskontrakten med Hansan rätt omgående och ska tjäna egna pengar. Så att de här skeppen köps in från Lübeck till 10 stycken. Ett av dem finns faktiskt här ute i Nämndefjärden som vi har kikat på tidigare. Bland annat. Det här är också en period då just de här stora skeppen börjar komma. Det är nu man börjar kunna bygga skepp och kunna få ut artillerierna på fartygen. Och det gjorde då att hotet mot de här medeltida städerna som Stockholm exempelvis blev alldeles för stort. De här gamla medeltida murarna som fanns här då, stadsmurarna, de skulle inte hålla för ett anfall från stora tunga örlogsskepp som kunde ligga ganska långt ifrån och skjuta sönder dem. Så det han gör, Gustav Vasa då, det finns ett brev från 1548 där han väljer att man gör en rekognosering. Var lägger vi försvaret till Stockholm? Och valet hamnar på Vaxholm. Det är en strategisk plats. Man börjar bygga ett kastell. Vi har ju Vaxholms kastell som ligger där än idag. Och det är ett gäng sund runt omkring där då som man försänker. Det är faktiskt ett 10-tal sund. Så ser ni här ligger Vaxholms kastell. Så att det man ville göra, det var att täppa till alla sund så att man styrde ett eventuellt anfall, men även vanlig trafik förbi Vaxholms kastell som då var bestyckat med tungt artilleri. Så det skulle vara lätt att försvara. Och i de här försänkningarna så finns det allt möjligt. Man har använt sten. Man hade planerat lägga ner en massa skepp, bygga bryggor och stenkister som man ser här. Man pålar. Längre bort så är det stora stenpyramider som man byggde på 1800-talets början. Alltså 17 000 ton sten, bara ett sund. Så det är enorma mängder och enorma resurser man lägger på det här. Sen fanns det även som flytande bomspärrar som man kunde dra över sund, som är flytbryggor ungefär, som man ser högst upp till vänster här. Och under de här flytbryggorna så ligger det pålar med spetsarna i stålskodda. Så att de syntes inte med de som skulle kunna
och samka lite skador på eventuella skepp som försökte forcera det där. De här sunden har ju byggts om och byggts på under århundrans lopp, så att det här är liksom en 350-årsperiod där det finns spår av olika händelser, olika anläggningar och så vidare. Och vi vet också det genom de här glömda flottarna som vi jobbar med. Det är mycket arkivforskning. Vi tittar på vad som har hänt med fartygen då. Och de har liksom, det är en form av äldre recycling kan man väl säga. Att man har återanvänt de här skeppen. När de har seglat färdigt i flottan och det inte finns någon poäng att renovera skeppen eller bygga om dem och så vidare. Då har man sänkt dem. Så under 1600-talet är ungefär medellivslängden på ett örlogsfartyg ungefär bara 25 år. Som sen ökar då betydligt mer på 1700-talet. Men det har att göra med att eken blir svår att få tag och bygga. Så då renoverar man på ett helt annat sätt. Men de här skeppen då vet vi att har hamnat i flera sund ute vid Vaxholm. Och när man skulle bygga de här stora stenpyramiderna där, som vi ser där borta, så lodade man här 1828. Och då upptäcker man att det ligger en massa vrakdelar, antar man, i sundet. Så att det har nog förmodligen hamnat en hel del. Och längst bort till vänster ser vi de här fyrkanterna där de har man också lodat och rekonstruerat, ritat in på den här kartan som de menar är Gustav Vasas, de här stenkistorna. Alltså den här första epoken i sundet. Och när vi fick det här forskningsprogrammet då, så inledde vi med att dyka både här och inne i Skeppsholmen har vi varit och sen också i Karlskrona. Men det är de här platserna som vi vet att de här skeppen förmodligen har hamnat någonstans. Så de har varit liksom hotspots. Så vi var här redan 2019 och hittade 2 större fartyg som var väldigt kraftigt byggda. De hade dimensioner på de här spanten då. Här är däcksplankor som går, så är det bordläggningar. Så ser vi Patrik på utsidan. Så de här var stora, ganska hela. Och vi hade tänkt oss att de här sunden, de här stenpyramiderna som jag nyss nämnde, de sprängde man bort på 1870-talet. Det har att göra med att ångfarten kom, det kom en annan typ av skepp, stålskepp, järnfartyg. Man fick dåligt vatten i Stockholm bland annat också, så att då öppnar man upp flera av de här sunden. Och då har vi tänkt att har man lite tur kanske man hittar spår efter fartyg och kanske lite skeppsdelar, men att det mesta skulle vara kanske borta. Så vi var väldigt förvånade att det står nästan 2 väldigt intakta fartyg där på raden. Och vi vet att i ett av de här sunden och så ska eventuellt Vasas systerfartyg ha hamnat. Vasa byggdes först i en skara av 4. Så Gustav II Adolf beställde egentligen 4 fartyg som vi kommer återkomma till. Och då vore det supercoolt att hitta den där naturligtvis. Men här ser man liksom lite däcksnivåerna finns kvar fortfarande, så man kan liksom titta ner under däck. Och vi såg lite detaljer jag tyckte som påminner en hel del om Vasa. Vi hittade bland annat knäktar som det här kallas för. Det är alltså en form av anordningar för att kunna hissa seglerna. Det är blockskivor som sitter inuti här. Så vi hittade sådana som var väldigt lika Vasas då. Vi har ju ganska förspänta. Vi kan ju gå ombord på Vasa och titta ibland och undra vad det är vi ser i de botten. Det här är en jättestor knäkt den här då. Den är 5 meter lång och Vasas längsta knäkt är 3,80. Då kände vi det så här, det här kanske är ett större skepp. För att det är precis vad de andra skeppen, i alla fall de 2 närmsta, Äpplet och Kronan skulle ha blivit. De skulle ha blivit större än Vasa. Vi sågade också prover som fick den första datering till 1648. Och det stämde inte riktigt, för att de här borde ha varit byggda i slutet på 1620-talet eller början på 1630-talet. Då tänkte vi, kanske en renovering eller någonting. Sen tittar vi lite mer i arkiven. Det som benämns hur man ska få en identitet också, det är att ta reda på vilken storlek det är på fartygen. Och längd- och breddförhållandena finns i arkiven rätt ofta. Men längden är jättesvår att få tag i, för att förstev och akterstev de faller nästan 10 gånger 10 ska jag säga. Nej, men det är väldigt ofta de faller ut. Så att längden går inte att mätas på ett bra sätt. Bredden däremot tänkte vi till lite grann här. Liksom, den benämns som inomhuden, står det på 1600-talet där. Och det har vi kommit fram till det är att de mäter fartygen på insidan av bordläggningsplankorna. Det kunde ju lika gärna vara på insidan av ingarneringen här, och då blir det liksom 60-70 cm ek på varje sida då, som man måste räkna med för att få den där bredden. Men det är innanför bordläggningen. Och det här systemet funkade väldigt bra, och det innebär att vi mäter däckspalkar. Vi lägger ut ett måttband rakt över och så mäter vi däckspalkarna så här.
Och sen när man lägger ut dem i ett ritpapper så får man en form här. Och då kan vi börja mäta bredden. I det här fallet så är det 2 fartyg som skulle hamnat i Oxdjupet, ett av sunden. Men det är 2 danska fartyg som tog 1644 som man spikade ihop. Och man ville lägga dem där och ett större skepp över. Ett danskt, Tulöver heter som då tog sig den där striden. Ligger inne i Myttingeviken. Så här kunde vi få fram både skråfram, bredd och sen jämföra med ritningar från 1624. Det är den äldsta och kanske den enda ritningen från den här perioden. Så där hittade vi bredden, och de här fartygen då, som vi har undersökt här och de här 2 tidigare visade hade en bredd på uppåt 9 meter bara. Och Vasa då, som är en av de smalaste av systerfartygen, är 11 meter och 30 centimeter, så det här var för små fartyg. Men vi tog lite fler prover och det visade sig att de var 1648 också. Och det innebar att vi fick, med balkarna då, som jag nämnde, så hittade vi även andra skeppsdetaljer där uppe, som att galjonen pekar mer uppåt och Vasa ser mer rakt framåt. Det är sådana arkeologiska detaljer vi kikar på, och det innebär också att då vet vi att det där sker en förändring någonstans där på 1640-1650-talet. Att den här äldre traditionen, ni ser här på en bild, en av världens äldsta skeppsmodeller förresten, som är samtida. Så att det är Apollo och Maria då, som de hette. Apollo byggdes i Wismar i Tyskland och Maria byggdes här på Skeppsholmen här bakom oss. Maria var också fartyget som han som skulle bli Karl X seglade på när han kom till Sverige och skulle krönas. Då började man få lite balla historier där, och även de här 2 skeppen seglade även på en sjötåg tillsammans med resande man som vi har nere i utställningen. Så det går att hitta häftiga kopplingar. De här skeppsdetaljerna som är lite lurade av då, det visar sig att Vasa, hon har någonting som kallas för trossdäck som ligger här. Det visar sig att det hade inte det här skeppet. Utan det ser ut så här. Och det innebar att den här jättelånga knäkten som vi pratade om och visade tidigare, den gick igenom hela fartyget, däcksnivåerna från under batteridäck då ner till kölen. Så den har inte det där trossdäcket. Så det här var 2 lite medelstora fartyg, men med samma bestyckning nästan. Alltså man hade 50-55 kanoner och även samma pundtal, så de var ganska stora, kraftiga. Och då förstår man varför konstruktionerna var lika kraftiga nästan som på Vasa. Då. Så det är egentligen en produkt av de här stora fartygen, men jag tror Patrik kommer komma lite närmare till det sen. Men sen har vi fortsatt våra undersökningar och sökningar, och vi har ett väldigt bra samarbete med marinen, så vi dyker med dem, och vi har fått lite hjälp av dem också med lite karteringar och sånt där. De hittade ett större indikation som vi var och kikade på i december 2021, och då gjorde vi ett varsitt dyk egentligen den dagen bara för att se vad det var. Men då när vi kommer ner där så kommer man ner till en skeppssida, här Patrik. Och här simmar vi runt med en linrulle, det är första dyket. Vi vet liksom inte hur vrakplatsen ser ut. Oj, vad är det här liksom? Men det är väldigt kantiga timmer här i bogläggningsplankorna, så det är nästan inte eroderat heller, vilket var väldigt märkligt. Och det är samtidigt är det ingen lera eller sediment på. Så det är någon form av rörelse i vattnet, men inte så pass kraftigt så att skeppet påverkar speciellt mycket. Sen såg vi lite lustiga timmer här uppe som vi inte har sett på andra vrak. Jag kan lägga den på minnen där med den lilla knoppen där. Men sen jag och Patrik simmar längs den här sidan som visar sig vara babordssidan, sen så går vi ner på djupet lite grann. Då ligger ett jättestort flak av en skeppssida som har ramlat ner. Och där ser vi då att det är intakta kanonportar och dessutom i 2 lag, alltså 2 nivåer, 2 kanondäck. Och då vet vi också att de här skeppen som har sänkts här, de sista sänks enligt breven, eller arkiven då, till 1677, och det var de här Apollo och Maria vi sa. Skeppen som har sänkts innan, ja det är Vasas systrar, det är danska erövrade krigsskepp och andra fartyg då, som vi vet också under den här perioden inte var så stora. Så att det började kittla lite i magen när vi kom ner där och kände att ja, men nu börjar vi nog fan närma oss här. Men vi hann inte med så mycket med det när de filmade, och bara se att det här var ett jätteskepp också. Det var stort. Det var verkligen riktigt maffigt. Vi fick ännu bättre uppställning från marinen den här gången. Vi började prata om att vi kanske kan ha tur och hitta det på deras 500-årsjubileum. Det vore kul om de var med och hittade det. Så vi fick hjälp av HMS Furusund som vi ser till höger, och sen med lite mindre båtar vi kunde dyka ifrån och sådär.
Och nu hade vi också lite mer förförståelse att det här mycket väl kan vara Vasas fartyg. Och till saken hör att Vasa och Vasas systerfartyg har byggts av samma skeppsbyggare, så de bör ha sett ungefär likadana ut. Samma, alltså de här konstruktionslösningarna, hur snickarna har byggt dem, eller timmermännen. Och sen också, det enda som vi vet är att man bör ändra någonting med bredden, höjden eller någonting. Och det är det vi inte riktigt vet. Så jag ombord på Vasa igen. Jag och Patrik var måttade och springer runt och tittar. Här har vi de här timren med de här knopparna som vi såg. Och det där är en stinnare, kallas det för. Stinnare är ett balksystem som jag kommer visa alldeles strax. Men det är alltså en konstruktion som vi bara har sett på Vasa tidigare. Så det känns ännu häftigare. Och se just själva utformningen, att det är precis likadant utfört, alltså rent hantverksmässigt. Sen försvaret, eller marinen då, gjorde en jätteschysst etablering, ställde ner en stor korg med lyftkran i nära raket där vi hade tumstockar, måttband, sågar, där vi också kunde lägga de här proverna som vi sågade även här då. Och så fixade en schysst insigningslina så vi kunde verkligen dyka och sköta det här marinarkeologiska eller arkeologiska arbetet då, istället för att hålla på med en massa sådana saker. Så de är verkligen proffsiga. De här stinnarna då, som vi såg på Vasa, som vi tyckte vi såg vi första gången, de hittade vi sen. Så att här ser man här, det är uttag för balkvägare, det är uttag för en däcksbalk här. Det här är den här stinnaren och systemet som man tittar på den här bilden istället. Så jag ska se om den pennan funkar. Det är de här. Här uppe är de här knopparna, vi ser, även där. Här är uttag för den här balkvägaren som jag ritade på förra bilden. Det där är en balkvägare som håller upp däcksbalkarna. Finns här också. Så då vet vi att vi har exakt likadana system med stinna och de går igenom 3 däck faktiskt. Ända ner till nästan här mot bottenstocken, här kallas det kattspår. Och det här systemet, stinnare finns på andra fartyg, men inte just med den här lösningen och inte genom flera däck på det här viset på samma sätt och inte i den här utformningen. Så det var verkligen ett tecken på, där uppe har vi den här fina knoppen som ni ser, som vi såg här på bild exempelvis. Och det här är på undre batteridäck, så att vi är här och simmar ungefär. Så det är otroligt häftigt. Och vi hittade andra detaljer också som påminner om Vasa. Vi har dels spygatter som vi ser också på Vasa. Det är väl kanske, det har ju alla skepp haft, men man ser de här detaljerna sitter på samma däck. Vi har bevarade batteridäck och även så kan vi titta ner under trossdäck, liksom ner mot hålskeppet. Så att när man dyker och har den här förförståelsen så vet man att man är här någonstans. Liksom, när man är nere på Vasa så är det rätt häftigt när man är nere på djupet sen. Sen är det 2 stora jäkla flak som vi såg en liten del av i första dyket. Och det har rasat ut från övre batteridäck så här, så har det fallit ut på sidorna. Och det är alltså skrovsidor som är 20 meter gånger 10 meter ungefär. Så det är enorma bevarade flak som har ramlat ut. Och när vi simmade upp längst ner på botten där, så då tittar man liksom rakt ut på övre batteridäck nu, längst akteröver mot kajutan. Så tittar man ut i intakta kanonportar, det är ju rätt häftigt. Och sen har de snea smygar så här, det är alltså de här bredderna på insidan och vinkeln är sned. Och det är att du har kanonerna riktade lite akteröver. Som också är en grej som är ganska ålderdomlig som sen försvinner lite senare på 1600-talet. Men den här porten, om man jämför med Vasa, så är det där Patrik tittade ut där, det är den där porten. Så ser vi där den här sneda smygan också. Så då vet vi vad vi är på skeppet. Vi har sett de här berghulten också. Så då vet vi vad bevarandet är någonstans. Så att jag ska visa en liten film här. När vi simmar upp där. Så nu är vi på väg upp på den här insidan. Så vi är inne i skeppet, om man säger då. Så här ser man ut över en av kanonportarna. Vi har sett flera stycken här och det är också i 2 olika lag då, naturligtvis. Men det är bara för att ni ska få en liten känsla av hur det ser ut på botten här nere. Så det är helt okej sikt. Och det här är innegarneringsplanker om man ser som är på insidan av skeppet. Och i normala fall vi hittar väldigt mycket vrak, men vi har i princip aldrig hittat någon med så här kanonportar så här helt. Så det är väldigt intakt.
vart vi ännu mer förvånade än vad med Apollo och Maria nästan. Nu ser man Patrik över kanten där, går ner på utsidan. Och de här tunnare timmerna, det är alltså spant som kallas för upplängor. De går, jag kommer visa det strax, men lägg dem på minnet också. De går nästan hela vägen upp till relingen uppe vid Akterkastellet. Så det är bevarat otroligt högt upp det här. Sen när de här filmerna, vi satsade på att göra de här balkmaten och ta prover och grejer, så filmerna här är ju, vi går ner bara för att se vad är det för någonting. Så att kameran är bara på, ibland sticker jag åt ena hållet och Patrik åt andra hållet, fast jag har en lina emellan så det blir lite ryckigt ibland. Nu är vi på utsidan av skeppet på väg ner mot botten här. Och det ligger fullt med timmer här, det är vid akten också, det ligger fullt med timmer som vi inte har hunnit titta på och även på sidorna här. Så det är rätt häftigt man lyser ut då, tycker jag, inifrån övre batteridäck. När var detta i datum? När vi hittar det? Ja, vad är det där? Det är väl början på sommaren. Innan sommaren i år. Ja, så vi hoppar vidare där. Och så ska vi titta lite grann på våra resultat här med våra mått och så här, hur vi kommer fram till att det faktiskt var äpplet. Äpplet ligger nu, nu är det röd bakgrund, det blir inte så bra. Där. Här har vi äpplet då som raket ligger ungefär nästan 50 meter långt här och sen är det väldigt brett, det var över 12-13 meter, 14 meter någonting, att det har fallit isär. Den första bilden visade när vi hittade där jag och Patrik var utanför skråsidan var här, då såg vi den första kanonporten här. Sen såg inte vi så mycket mer. Och där vi simmade upp nu, det var här vi tittade ut och där är de här upplängorna då. Sen ligger det här hela stora chocket faktiskt lutad mot ett annat stort, förmodligen ett örlogsskepp som är ungefär 40 gånger 10 meter som inte ens har varit titta på än. Som råkade ligga där. Så här ser man då hur det här har fallit ner och så ligger bevarandet ungefär. Där är under batteridäck eller trossdäck och så är det under batteridäck och övre batteridäck där. Tittar man då på bevarandet på äpplet här så här är det här utfallna då som vi har liksom fällt upp igen så att säga. Här är kanonporten som vi löser ut ifrån som ni fick se på film precis. Här är de här upplängorna som går hela vägen upp här. Det här är lite roligt också för här är det under batteridäck där vi simmar här på insidan av raket. Och så här såg Vasa ut när hon bärgades. Det här är bara ett år efter bärgningen så att det är inte jättestor skillnad på bevarandet av äpplet och Vasa faktiskt. I fören är det en hel del sten som har kommit efter man har sprängt och muddrat de här stora stenpyramiderna vi pratar om. Så att det mesta verkar finnas kvar helt enkelt. Och vi har kikat då på en hel del detaljer. Det här är också ett exempel där vi letar liksom gemensamma nämnare med den här skeppsbyggaren. Om det var äpplet eller om det var något annat skepp. Det här kallas för ransomtimmer. Ja, det blir mycket skeppsnörderi här, men så blir det. Det är liksom hörnstolparna i akterspegeln. Det är den här som ger formen till akterspegeln. Så här är Vasa. Och då har man exakt samma lösningar på de här tvärsgående balkarna som man ser på Vasa här. Så kunde man också se spår av Hein Jakobsson som skeppsbyggaren hette och som skeppet byggdes på Blasieholmen. Här har de där upplängorna. Och här har vi Vasa som hon är rekonstruerad idag. För man har ju plockat ihop Vasa. Det var ju ett pussel det med. Det var ju ett pussel i 30 år innan man fick ihop den. Här ser vi de här hur högt det sticker upp. Så att, men sen har vi hittat detaljer här uppe som ligger nerfallna i äpplet. Så att det var... Vi skulle tro att det har sett ut så här ungefär utom masterna när man då sänkte henne. Jag kommer till det sen. Så att ja, det är en fantastisk bra plats också bara rent upplevelsemässigt. Vi har också kikat på massa mindre detaljer, sån här pumpränna där man pumpade ut vatten, länspumpade och fick ut vattnet då. Vi hittar också skärstockar och så man kan liksom peka in dem var de sitter någonstans. Och här är uttag för stormasten som sitter här uppe. Så att vi hittar, och så har de här fina stinnarna då som är här nere. Sen tittar vi också på de här knäna. Knäna är de har en form beroende på var de sitter i skrovet. Sitter de här nere har de en viss vinkel. Sitter de högre upp har de en annan vinkel. Då kan vi se var någonstans de här däcksbalkarna har suttit i som vi har måttat. Vi tog en massa prover även här. Och när vi skickade in dem på analys så kom det tillbaka sen här under sommaren. Eller om det var precis innan, kommer jag faktiskt inte ihåg. Det visade på att vi hade ek som var huggen då
våren 1627. Och proverna visar då... Dendroproverna visar alltså, det är åldersdatering. Man skickar in träbitar, man sågar med en såg. Och så tittar man på årsringarnas sammansättning. Så det är ungefär som att alla träd har ett eget fingeravtryck då, som ger ett visst diagram. Och beroende på om det har varit bra växtår, har det varit en varm sommar, då växer trädet snabbt och blir breda årsringar. Är det kall sommar, då blir det korta. Är det sträng vinter, växer nästan ingenting. Och den där sammansättningen gör att man får det här diagrammet. Och den här träbiten har vi faktiskt, den ligger i akvariet där borta. Vi har några bitar där. Och det är lite häftigt för att då vet vi fick också reda på var någonstans eken var huggen. Och den var huggen här borta i den här trakten här runt Ängsön. Så den har liksom färdats hela vägen genom Mälaren till Blasieholmen idag. Eller då. Sen har vi ett jäkla pussel att få ihop alla de här måtten med balkarna. Vi måttade balkarna och fick en jättefin skråprofil. Och som jag nämnde tidigare så har man gjort några förändringar med systerfartygen. Och äpplet vet vi i arkiven att man har breddat 1 meter i alla fall, det är det vi vet. Vasa och äpplet stod faktiskt bredvid varandra på Skeppsgården ett kort tag. Och skeppsbyggaren Hein Jakobsson, han tog över det från Henrik Hybertsson som fick beställning, men han dog mitt i bygget av Vasa. Det Hein Jakobsson ser det är att han tycker att Vasa är lite, han ser redan då att det här förmodligen blir väldigt rankt skepp. Och då när han kölsträcker och börjar bygga äpplet så breddar han äpplet med en dryg meter, påstås det. Och våra mått här, när vi gör de här rekonstruktionerna så får vi fram att det här är övre batteridäck. Det har ni ser där uppe. Där får vi att övre batteridäck på äpplet här då är 11,70 medan Vasa är 10,50. Tittar vi på det undre batteridäck så är Vasa 11,30 och det här äpplet 12,50 får vi våra mått till där nere i mörkret med de här rekonstruktionerna. Och arkivbreven då säger att äpplet skulle ha blivit mellan 12,50 och 12,60. Så det var nästan bullseye där. Och så har vi liksom de här detaljerna också. Så när vi gjorde den här identifieringen så det var så många grejer som föll på plats nästan samtidigt här när vi fick ihop allting. Så och vi har tittat också på, kan det vara några andra skepp? Men det finns liksom inga matchningar där som det skulle kunna vara. Så att identifieringen, den blir dels i platsen, vi vet att det ska sänks någonstans i Vaxholm. Storleken, det är 2-däckat. Måtten stämmer klockrent med arkiven då från 1630-talet. Typen då en 2-däckare. Sen de här skeppstekniska detaljerna, det går faktiskt att spåra Hein Jakobsson, alltså skeppsbyggarna på Blasieholmen. Man ser hans lösningar i äpplet, precis som vi ser på Vasa. Sen har vi virkets fällningsår och virkets fällningsplats. Så det är liksom... Det finns inget annat än det kan vara. Och äpplet då, varför det heter äpplet, det är en av riksregalierna som ni ser där. Det är ett guldäpple som kungen hade i handen. Så att det är liksom de största skeppen som blev döpta till det här. Nu ska jag lämna över till Patrik här som ska berätta lite mer om äpplets historia. Så du får ta min mygga tror jag. Tack Jim. Vad skönt att du inte körde någon skeppsterminologi så alla hänger med. Okej. Jag kommer vara mycket mer tydlig och klar. Nej, vi får se. Okej, jag kör på lite om bakgrunden och äpplets historia. Det här är en modell från Vasamuseet. Ni ser Vasa till höger och äpplet. Då. De byggs i princip parallellt fast med en liten fördröjning. Då. Kanske 1 år senare ligger äpplet då i ålder. Man tror att det var färdigt 1629. Eventuellt låg i en liten beredskapseskader ute vid Dalarö. Det är inte riktigt klarlagt. Och de här kopplingarna till Vasa, det kan man se om man kollar högst upp här. Äpplet och Vasan som står som nummer 2. Det här är en planerad bemanning då, förmodligen från tidigt 1628. När man trodde att äpplet skulle bli helt klart. Men det blev det inte och det blev ju knappt Vasa heller. Det var hemskt stressigt på slutet och så gick det illa. Men om ni kollar längst till höger så ser ni att de har exakt samma bemanning, 133. Det där är inte en komplett bemanning, det där är inte med soldater och sådär. Men man kan se att de följs åt och att de är även enligt dokumenten då, snarlika fartyg. Ett annat dokument från 1628 när man också tror att äpplet ska bli klart i året, men det blir inte. Äpplet högst upp där och Vasan. De ska läggas tillsammans med några andra fartyg i en
beredskapseskader är tänkt ute vid Älvsnabben i Stockholms skärgård. Och det var ju dit Vasa var på väg och förliste. Men man inser ju här någonstans att oj då, vi hinner nog inte få klart Äpplet i år. Så det blir 1629 när den här bestyckningslistan är från, alltså artilleriet ombord. Och det här är också en planerad, så inte riktigt 100 att det verkligen såg ut så här på Äpplet. Men en intressant detalj här då, eller, för att matcha de här två skeppen till varandra, förutom det här med att de ska till samma plats, byggs ungefär samtidigt, har en liknande bemanning. Det är också artilleriet här. Det är hemskt ovanligt att man har 24-pundiga kanoner. Ska jag vara tydlig här. Det är alltså ganska... Kulan väger 12 kilo. Det är ganska tungt artilleri. Och som ni ser, de andra fartygen har ju inte det artilleriet. Och Vasa är ju förlist där. Men Vasa skulle också ha de här 24-pundiga och hade de ombord. Men de mesta bärgades ju redan på 1600-talet. Och det intressanta är att man har enhetsbestyckning, kan man kalla det för. Det är att man har de här tunga 24-pundiga på bägge batteridäcken. Och de enda skepp vi känner till som har haft så under 1600-talet, det är Vasa och Äpplet. Normalt är det att man har den tyngre bestyckningen på det undre och sen lite lättare 12-pundiga då på det övre batteridäcket. Men det här har Äpplet då 1629, 30, kanske 31. Men kollar vi på en senare bestyckningslista, då ser vi att då har det byggts flera fartyg. De andra systerskeppen har sjösatts. Att man liksom har frångått den här enhetsbestyckningsidén. För alla möpar, kanonnördar. Inte jag. Vad heter det? Första gången vi verkligen vet att Äpplet används, det är när Sverige bestämmer sig, eller Gustav Adolf kanske, bestämmer sig för att delta i 30-åriga kriget. Man skeppar över 12 000 man och landstiger i Tyskland. Hela flottan är med. Kanske uppemot 100 fartyg. Då är ju inte alla de här bjässarna, utan det är massvis med transportfartyg och proviantfartyg och hästar och allt möjligt. Surströmming kanske mycket. Körde med på den tiden. Kollar vi den här listan till höger, som är på tyska, kan vi se att Der Apfel ska ombord ha 6 kompanier landtrupp. Det är alltså en trupptransport över till Tyskland. Och 6 kompanier, det är ganska mycket om de är fulltaliga. Det är 900 man. Plus den här vanliga besättningen. Så det är alltså över 1000 personer på det här skeppet som kanske normalt skulle ha en besättning med soldater på 400-450. Oerhört trångt måste det ha varit under den här överfarten. Och alla var sjösjuka säkert. Sen är det finns ganska få uppgifter om hur Äpplet har använts. Än så länge. Vi har ju inte liksom lusläst alla arkiv och sådär. Men här är en av få uppgifter då från 1631. Då är det ytterligare en trupptransport ner till Tyskland med Äpplet och delar av flottan. Då är drottningen Maria Eleonora på väg till kungen då, som har varit hela vintern i Tyskland. Hon är ombord på ett fartyg, vi vet inte riktigt vilket. Det är lite dimma och dåligt väder på vägen ner. Så när man kommer fram till Tyskland och ska lasta av trupperna, då är det här skeppet försvunnet. Och då får ju riksamiralen då, som är halvbror till Gustav Adolf, han blir lite nervös. Och man har slarvat bort drottningen, impopulärt. Så när man lastar i land trupperna beger man sig iväg och letar efter drottningen. Och hittar henne på Öland då, där det här skeppet har liksom sökt skydd någonstans i Kalmarsund undan stormen, och drottningen vilar ut på Öland. Så man får rätt på henne. Och i samband med det här att man ligger i Kalmarsund, då döms Erik Kabyssrottan Jakobsson. Tror att det står Kabyssrottan, det är lite otydligt. Han har ju rymt från skeppet, och om man läser det här domprotokollet där, så är det upprepade förseelser. Han har stulit flera gånger från sina kamrater på skeppet, flera gånger, så han döms till döden. Stackarn. Efter Äpplet då sjösätter, alltså det är Hein Jakobsson, den här skeppsbyggmästaren, då bygger han ytterligare 2 stora fartyg, Kronan 1632 och Skepter 1634. Och samtidigt byggs ett till sånt här jätteskepp i Göteborg av en annan skeppsbyggmästare. Och då kan man ju passa det bra att säga här att de här skeppsnamnen går igen alltid.
Så om ni har hört talas om andra Kronan och andra Äpplet och sånt där, så är det absolut inte omöjligt. För skeppen fick samma namn, och om man byggde ett nytt Kronan och det andra redan fortfarande existerade, då döpte man helt enkelt det gamla till gamla Kronan. Och det nya fick heta nya Kronan. Och som Jimpa sa, så de största skeppen var ju ofta uppkallade efter riksregalierna då. Eller den kungliga ätten, eller kanske någon annan kunglig person. Så Hein Jakobsson, han bygger alltså 4 skepp, och så finns det här Göta Ark då från Göteborg. Men Vasa förlis ju, och då är de här tre systerskeppen kvar. Och systerskepp, det kan man ju liksom diskutera. Idag kanske det är fartyg som byggs exakt efter samma ritning. Men på den här tiden fanns det ju knappt ritningen. Ni såg den där danska som är en av de absolut äldsta. Så de har ju inte sett likadana ut så. Men utav de här, då är ju Äpplet det som förmodligen ligger närmast Vasa. Det som är sjösatt precis efter. De här tidigare fartygen vi hittade, Apollo och Maria, de var ju lite mindre size, medelstora skepp kan vi kalla dem. Och det var för att när kungen dog 1632, det var han som var pådrivande i de här storskeppen, han ville ha dem. Men speciellt under 30-åriga kriget, det var liksom inga direkta sjöbataljer och så, danskarna höll sig undan lite. Och det mesta flottan sysslade med, det var trupptransporter och proviant och ta tull vid hamnar och kanske blockera vissa hamnar och så. Så man hade inte så stort behov av de här stora fartygen. De var ju svårseglade, rörde sig inte så bra i sjön, dyra, svåra att bemanna, mycket folk, mycket artilleri som skulle vara ombord. Så det här är ett klassiskt uttalande från amiralen Claes Fleming. Och sirat, det betyder alltså som ett smycke. De här stora skeppen, de ligger bara här, ser snygga ut vid Skeppsholmen. Så under en 20-årsperiod efter de här storskeppen, då bygger man inte några sådana, utan snarare de här mindre om kanske 50 kanoner. Och dit Apollo och Maria då byggda 1648 hör, de var betydligt användbarare. Man kan ju jämföra med paralleller idag om man ska ha sån här bygga JAS-plan eller kanske några smidigare luftförsvar som man kan bära på axeln och så. Det finns ju paralleller. Och så under en 20-årsperiod då bygger man inga storskepp förrän man börjar med det igen då under andra hälften av 1650-talet. Och då blir det liksom rådande sen framöver. Så det intressanta är ju att Hein Jakobsson, han experimenterar med de här Vasa, Äpplet och liksom får dem bättre och bättre. Men när han har lyckats få till det, då slutar man bygga dem. Det här är slaget vid Femern 1644 och symptomatiskt är ju att just det här slaget då använder man inget av de här storskeppen fast de finns. Utan istället är det de här mellanklassfartygen som ser till att svenskar och holländare vinner över danskarna i det här slaget då. Och då äntrar man ju fienden, man utnyttjar inte artilleriet så mycket utan man har massa soldater ombord som äntrar fiendeskeppen. Och det här är Äpplet deltar en gång under det här danska kriget 43-45 och de andra storskeppen deltar några få gånger. Men absolut inte avgörande. Och här ser vi Äpplet då 1644, det är inte ens liksom bemannat med officerare. Så redan tidigt kan man förstå att det är något problem med det här fartyget. Det är inte det man satsar på i första hand. Vi ser ju Kronan och Skepter och de andra systerfartygen. De har ju bemanning här avseende officerare. Den enda gången Äpplet är ute under det kriget, det är då 1645. Då ligger man med motvind i kanske en månad i Stockholms skärgård och kommer aldrig iväg. Det är sydlig vind hela tiden. De är ju inte jättebra att kryssa med de här fartygen. Men det intressanta är i varje fall en bemanningslista här. Vi ser Äpplet som skepp nummer 2. Och den här är från då när man väl kommer iväg och kommer ner till Rügen och har ankrat upp där och tar ombord proviant. För då har man ju nästan checkat upp allt som finns på fartygen när man låg i en månad och försökte komma iväg. Det ser sjuka, döda och sådär. Att man kan se bemanning då, båtsmän drygt 200 och knäktar, alltså soldater ombord, 134. Så kunde det se ut. Senare, under polska och danska krigen lite senare, då används inte Äpplet alls. Däremot används Kronan och Skepter, de andra systerfartygen. Äpplet finns förvisso med på den här
listan från 1658. Men det är också återigen en sån här planerad lista. Att om det kniper så skulle vi kunna ha så här mycket folk och så här mycket kanoner på Äpplet. Men, jag återkommer här förresten. Intressant då från det här kriget. Det här är slaget i Öresund 1658 mellan svenska och holländska flottan. Här finns en av få avbildningar, kanske den enda som är verkligen är trovärdig på ett av systerfartygen. Och det är längst till vänster där då, Kronan. Det som är sjösatt 1632. Det ser ut så här i akten. Och det kan man ju använda vid lite studier. Först sjösätter Jakobsson Vasa, sen Äpplet och sen Kronan. Och om man kollar på de här bilderna, nu är de inte skalenliga, de är lite olika vinkel och så, men man ser faktiskt att Vasa är betydligt högre i akten. Så det är inte bara det att man har breddat fartygen senare och gett dem mer djup så att man får in mer ballast, utan också förmodligen sänkt dem en bit och kanske lättat konstruktionen uppe för att få lite mer stabilitet. Det tydligaste man ser här är att ni har det här vapnet med lejonen och kanske en krona eller riksvapnet där. På Vasaätten har man lyckats klämma in 2 vapen. Dels Vasaätten på Vasa. Dels Vasaättens vapen här nere och dels riksvapnet där uppe. Och Äpplet då vet vi inte riktigt, någon mellanting kanske. Vi ska kolla där bakom om det ligger skulpturer in på. Det här är en liten illustration av de få resor som vi vet att Äpplet gjorde. Den här Kalmarsund och Drottningen och Kabyssrottan. Och den här listan med sjuka och döda och så från 1645 när man låg vid Rügen och sen skulle segla upp mot Köpenhamn och blockera danskarna. Så fort man kom fram till Köpenhamn då hade fred slutit, så då var det bara att segla hem igen. Och där en liten avbildning finns på en tavla med drottning Kristina att det sticker fram ett fartyg från 1636 då. Kanske Äpplet, vi vet inte. Sammanfattningsvis då. Äpplet används ett fåtal gånger, vad vi kan se i arkivmaterialet i varje fall. Det är också till försäljning 3 gånger, till bland annat Frankrike och Portugal har för mig. Och det hänger ihop med här att det var ett onödigt att kanske ha då 4 storskepp liggande vid Skeppsholmen. Men också kanske att det inte var så jäkla lyckat skepp. Man kan se att de få gånger ut och seglar så är det sällan som den riksamiralen väljer det, även om det då är det nyaste och största fartyget, utan väljer gärna ett annat. Det gick förmodligen inte så bra i sjön heller. Det räcker inte bara med att bara bredda ett fartyg. Man måste liksom få till det på andra sätt för att det ska bli ett välseglande skepp. Och det döms ut betydligt tidigare, 20 år tidigare än de här andra Kronan och Skepter då, som bara är sjösatt ett par år efter. Slutligen då 1658, det var intressant att den här bemannings- och bestyckningslistan var från 1658 och samma år går man igenom Äpplet jättenoga. Det är 5 sidor här och här är några exempel då vad man skriver där. Stammarna, det är stävarna för och akterstäden. De är båda bräckta. Det kan ju hänga ihop med att Äpplet inte gick så bra i sjön utan det har liksom stampat och gått ganska hårt och konstruktionen har tagit stryk helt enkelt. Också med det här tunga artilleriet ombord. Kölsvinet ruttet, kabyssen, matlagningslummet, mitten längst ner på skeppet ruttet. Man kan sticka med båtshake eller kofot genom vägarna, långa längsgående timmer nere i hålskeppet. Så Äpplet döms ut och sänks 1659 i det här sundet vid Vaxholm då. Och där har vi hittat det nu. Och framöver här tänker vi att vi ska fortsätta. Vi har påbörjat en 3D-modell så att det kommer inte bli någon bärgning av det här fartyget. Det är svinöst dyrt och man måste ta hand om det. Vi ser Vasa, det är en långsiktig plan och ta hand om och sköta om de här, bygga museum och så. Men vi ska försöka göra en 3D-modell så vi liksom kan lyfta det digitalt så folk kan se det. Och utökade arkivstudier, se var det så här lite Äpplet seglade. Och så fortsätter vi såklart med lite andra vrak, bland annat i Karlskrona. Tack.
kan väl bara nämna det med just med 3D-modellen också. Det är en ny metod som just det här museet bygger på, och att vi kan faktiskt lyfta skeppet och skeppets historia med en 3D-modell, sen göra undersökningar i datorn här och rekonstruera skeppet och kunna jämföra med Vasa. Så att det finns massor med möjligheter vi kan göra med det här, även om det ligger kvar på botten. Ja, vi öppnar upp för frågor. Så räck upp handen om ni vill ställa en fråga, så kommer det till er. Ja, då kan jag börja. För jag undrar hur djupt hon ligger i sedimentet. Ja, frågan är hur djupt ligger äpplet i sedimenten? Vi måste upprepa det här så de som kollar på länk hör. Det vet vi inte nu, skulle man kunna säga. Men det är inte jättemycket sediment där. Nej, precis. Vi vet ju inte, och det är väldigt lite sediment som Patrik sa, men det är det vi kommer kunna komma fram med den här 3D-modellen. Så att just nu så är vi inte där riktigt. Och vi har inte varit så jättemycket nere på botten runt då, eftersom det är förhållandevis djupt och så. Ja, vi har bara börjat. Har vi någon annan fråga? Du var först. Jag bara undrar varför det tagit så lång tid att hitta det. För det ligger ju ändå på ett ställe där jag gissar att många av er typ har letat. Varför har det tagit så lång tid att hitta äpplet? Jim Hansson, får höra nu. Det ligger i ett skyddsområde, och det är ganska svårtillgänglig plats och man får inte dyka. Det är totalt dykförbud. Sen är det inte så lätt som man tror att hitta de här skeppen, för det är väldigt luddigt. Det står, det ligger i Vaxholm, och sen, det är ganska stort, många sund, 10 sund. Och just de här karteringarna med de här instrumenten, det är tillståndskrävande, så att det är ganska svårare än man tror. Sen trodde ju inte vi att, eftersom det har muddrats och sprängts så mycket sen under 1800-talet när den här tyngre trafiken kom. Jag trodde inte att vi skulle hitta det, att det fanns kvar helt enkelt. Många av de här andra fartygen har kanske blivit dränkta under de här stenmassorna. Tack för jättebra föredrag. Jag bara undrar, hur mycket kvar har ni att undersöka där? Alltså, kommer ni fortsätta eller är det klar den undersökningen där nu? Ni har att göra, verkar som. Många Vi fortsätter. Bockar på uppmärksamhet. Just det. Hur fortsätter det? Ja, var väl frågan, va? Ja, precis. Vi kommer fortsätta. Efter årsskiftet är det sagt att vi ska få hjälp med HMS Furusund igen. Så vi ska dit och försöka göra den här 3D-modellen. Men sen ska vi också ta med oss information från Vasa. Alltså detaljer. Vad är det vi ska titta och leta efter? Om vi ser likheter eller skillnader, så att vi kan börja titta på vad man förändrade eller inte. Så att vi har ganska mycket, det är väldigt mycket arbete bakom det. Det är ganska kort dyktid, man har 25 minuter kanske bara. Och sen simma över och filma allt det här. Det kommer vi få hjälp av Försvarsmakten också. Så att, och sen får vi se lite grann hur långt det räcker. Så får vi se om vi kanske har nya frågor eller om det är någonting annat vi behöver komplettera med. Så det får vi be att återkomma med. Ja, då har vi 2 personer. Skeppssidorna och akterspegeln har ju fallit ut. Är det möjligt att undersöka skulpturer och så, även om det är så stora partier som ligger ner mot lera? Är det möjligt att undersöka skeppssidan och leta figurer, fick vi en fråga precis om här. Ja, det ska vi göra, och dit har vi inte hunnit än. Ena skeppssidan ligger mot ett annat vrak, så där kommer man ju åt under och titta. Och sen hela akterpartiet tror vi ligger där. Och där har vi inte varit nere och dykt heller än, så det kommer. Och sen vet vi ju inte, vi vet att de sannolikt har sett ut som Vasa nästan identiskt. Förmodligen haft lika mycket skulpturer. Och vi har ju diskuterat den här gången, liksom, om man nu har valt att ta bort skulpturerna, vad tog de i så fall vägen? Det är ju tusentals på alla de här skeppen. Figurerna har försvunnit i herrgårdar, trädgårdar eller inne på slott, eller ligger de faktiskt kvar? Så att det är någonting vi definitivt ska kika efter. Det man kan tänka sig den här skeppssidan, speciellt den som lutar ut åt styrbordssidan som ligger mot ett annat vrak. Skulpturen är ju fästa med järnspik helt enkelt. Om den rostar, då ramlar ju de ner. Så de är ju inte kvar där, utan då ligger de nere i sedimenten. Har man tur då, som till exempel på Vasa, då var det ju de som hade de stora skulpturerna som hade lossnat först. De var ju bäst bevarade. De hade klaffs nere i leran och så låg de där syrefritt och bra. Medan de som till exempel var i kajutan och hade
liksom stått uppe länge och de har blivit lite spolade av vatten och så och eroderat mycket. Men det där är just en fråga, är de överhuvudtaget kvar, skulpturerna? Det är intressant. Jag tänkte bara fråga, när ni dök ner och man fick se skrovet, träet såg så otroligt fint ut. Är det vanligt att det inte finns så mycket växt eller tulpaner eller vad man kallar det på träet? Ja, frågan var att virket ser så välbevarat ut. Och är det vanligt att det är så där välbevarat att det inte är havstulpaner och sånt? Och havstulpaner sätter sig väl inte på trä, va? Nej, det är för djupt också, tror jag. Ja. Vi vet att till exempel om du tittar på Resande man i utställningen, det ligger på 15 meters djup. Då är spanten helt fullsmetade med musslor. Men det är det inte på de här djupen som är 20-30 kanske. Då växer inte... musslorna sätter sig inte. De vill väl ha mer solljus helt enkelt. Det är någon form av rörelse i vattnet. Även om är det mycket strömmar så då eroderar ju virket att det blir rundade kanter och det förfaller mycket snabbare. Här var det väldigt kantigt. Samtidigt så är det ingen sediment som lägger sig. Så någon form av rörelse som är väldigt gynnsamt. Så det ligger i en väldigt bra miljö uppenbarligen. Och det där skiftar från vrak till vrak och från djup till djup. Då. Jaha, nu var jag igen här. Kommer en möpfråga kanske går under. Varsågod. Det är bra. De här kanonerna som var där, de strippades väl bort och vad hände med sådana? Var inte de märkta? Går det hitta dem eller smältes det ner eller bestyckade andra fartyg? Är det något sånt ni lurar på? Frågan var då om kanonerna som har försvunnit från fartyget, vad de har tagit vägen, om de har smälts ner eller inte. Ja, det vet vi väl inte riktigt än. Vi kan väl kanske kolla i arkiven och se. Naturligtvis tar man ju bort kanonerna. Och från början skulle de ju ha de här lite lättare 24-pundarna, den här Vasa-modellen. Så man gjuter ett gäng sådana finns även på Kronan och Öland har man hittat Vasa-typen. Men sen när man gör andra bestyckningar med andra pundtal så är det säkert andra typer av kanoner. Och just de här vet jag inte riktigt vad de har tagit vägen än. Bägge två måste prata om varje fråga. Nej, men vi vet ju att efter det skånska kriget 1675 till 79 då slutar man i princip med bronskanoner, alltså koppar och pyttelitet tenn och går över till järn, för man förlorar så mycket bronskanoner under det kriget och de är så dyra, typ 3 gånger så dyra som en järnkanon. Så efter det blir det järnkanoner och det blir en jättestor svensk exportprodukt då med Finspång och sådär. Och sen också under stora nordiska kriget då i första decennierna av 1700-talet, då smälter man ner många gamla bronskanoner som ligger på artillerigården här vid Armémuseum. För att man behöver pengarna helt enkelt. Kanske har en del kanoner försvunnit där, vet jag inte. Hur intakta var fartygen när de slopades? Hur intakta var fartygen när de slopades? Ja, det där med skulptur och sånt vet vi ju inte, men vi tror ju att man vill ju ha dem så höga som möjligt. Såklart, för eftersom avsikten var att spärra sunden. Så vi tror att de var relativt intakta liksom skråmässigt. Sen kan man ju diskutera galjonen. Eller vad säger du, Jim? Snygga överlämningar. Nej, galjonen är också så här, det är den här långa peket längst fram då, som troligtvis kanske har försvunnit. Men vi har också sett detaljer, skeppsdelar som vi vet på Vasa då sitter allra högst upp i kajutan. Och de ligger i akterdelen på det här i äpplet då. Så att, vår gissning är ju definitivt att det har förmodligen sett ut som Vasa i princip utan master och galjonen då. Men det är också en sån här grej det är sådana grejer vi ska titta på och sen försöka rekonstruera utifrån 3D-modellen. Jag vill höra om ni kommer få bärga någonting ifall ni hittar skulpturer. Får man plocka upp dem eller måste det ligga kvar? Frågan är, får man plocka upp skulpturer om vi skulle hitta det? Ja, det skulle vi få göra. Det handlar om att skaffa resurser, det ska konserveras, vi ska ha en långsiktig plan för det där och sen tillstånd av Länsstyrelsen då, som utfärdar. Så det är egentligen inga problem om vi nu skulle hitta något sånt som är tillräckligt värdefullt. Vanliga skeppsdelar ser vi ingen anledning, det kan man verkligen rekonstruera, men skulle man hitta någonting som verkligen sticker ut så det kan vi lösa. Då var det. Ja. Patrik betalar. Så, är det någon som har en sista fråga?
Bra! Ni kanske sa det här. När ni var och letade första gången, trodde ni då att det var det här skeppet? Eller var det bara liksom en chans? Eller hur mycket visste ni? Eller var det liksom bara så totalt så wow, det är den här båten? Eller hur mycket visste ni liksom? Vad trodde ni? Frågan är då... känns skitskönt här. Nej, men frågan är om när vi första gången var och dök i det här sundet, om vi hittade de här 2 fartygen, om det kunde vara Vasas systerfartygen, om jag uppfattar det rätt. Då dök vi bara egentligen för att se om vi hittade något spår överhuvudtaget av något skepp. Sen när vi väl hittade dem där så tyckte vi att vi hittade dimensioner och sånt som verkligen matchade Vasa. Alltså, vi fick en känsla av att det här kan faktiskt vara det. Men sen fick vi göra noggranna undersökningar, vi fick gå tillbaka, ställa nya frågor, testa lite nya metoder. Och sen kom vi fram till Apollo och Maria, men så fick vi jobba vidare. Så att det var ingen självklarhet då, första gången vi var där. Utan det var liksom en chansning för att se om det ens fanns något. När kom det fram då? Nej, men sen när vi dök på det som vi senare blev Äpplet, då var vi extra försiktiga eftersom vi hade liksom gått lite på en nit med det där Apollo och Maria. Då hade vi liksom utgått från vår känsla, eller man ska säga. Och sen den här jättelånga knäkten som var längre än Vasa, då tänkte vi oj. Men sen då när man tänker några fler varv och får dateringar och mått och så. Så nu, förra året när vi gjorde första dyket på Äpplet i december var Lucia. Då var det så här, skulle kunna vara, oj vad stort det var. Så här, men nej, vi ligger lågt där och tillbaka som en mått och så. Så nu tycker vi att vi är säkra. Var det något mer eller? När trillade polletten ner då? Ja, men det var ju nu här, Det var någon månad sedan egentligen. Ja, det var när vi kunde kombinera alla de här måttagningarna. Detaljerna såg vi ju redan efter i våras då. Men även den drog då att vi kunde få ihop de här. Sista frågan här, jag lovar. Det är lite till vrak här också. Det här kommer väl presenteras i museet sen, fartyg med 3D och grejer och lite så, hur det ser ut och lite runt omkring. När kommer det? Roland undrar om det här kommer att presenteras i museet. Vad säger Jim? Ja, jag har mandat från museichefen här, Odd Johansen. Han har nog inte sett... Nej. Vi har, dels nu har vi en liten miniutställning här bakom. Vi har några timmer då som är daterat till våren 1627 som ligger i akvariet där bakom. Normalt så har vi då nu tv-skärmen här på väggen där vi har bildspel och en dokumentärfilm hur vi har kommit fram till det här med undervattensfilm. Vi har också lite skärmar på undervattensbilder, men sen är det naturligtvis så att när vi får till en 3D-modell så kan vi göra någonting helt annat. Man skulle ju kunna tänka sig att man gör ett dyk i sina VR-glasögon rakt ner, komma ner i Äpplet eller något sånt där. Eller man kan göra rekonstruktioner med projicering eller vad som helst. Så det finns en oändliga möjligheter för att hitta på någonting. Och det måste vi såklart se till att ha. Men tanken är då med museet att vi ska kunna göra sådana här små miniutställningar när vi hittar en sån här roliga grej så att ni kommer tillbaka. Just det. Så, då vill vi såklart tacka Patrik och Jim för att ni kom hit idag och berättade allt detta för oss. Och så tackar vi också er för att ni kom hit ikväll. Det är jättekul att det är så många som är här. Passa gärna på att kika på våra inställningar. Vi har kvällsöppet till klockan 9. Så tack. Ha en trevlig kväll. Musik.